Zenon från Elea, cirka 490-430 f.Kr., var en naturfilosof mest känd för sättet han argumenterade på. Han gjorde detta huvudsakligen genom att konstruera paradoxer, och några av dem har förbryllat människor ända sedan dess. Han utarbetade dessa paradoxer som argument bland annat för att rörelse var omöjligt och för att den verklighet vi uppfattar måste vara en illusion. Det mest kända exemplet är Achilles och sköldpaddan. Zenon använde sig av logik och en metod som idag kallas för reductio ad absurdum. Om ett resonemang leder till en motsägelse så måste dess motsats vara sann. Intressantast med dessa paradoxer är hur ett strängt logiskt resonemang till synes kan leda till en felaktig slutsats. Genom sina paradoxer visade Zenon att filosofi och vetenskap kräver mer av oss än det vi först tar för givet, och därför förtjänar han en plats i filosofihistorien. Vad händer om vi låter en vältränad löpare, i Zenons exempel Achilles, huvudpersonen Iliaden, tävla i ett 100-meterslopp mot en sköldpadda? Givetvis vinner löparen. Men vänta lite, säger Zenon. Låt mig visa att strikt logik hävdar motsatsen. Och logiken ljuger inte. Varför vår uppfattning om verkligheten måste vara fel? Vi ställer upp det tävlande, men för att göra tävlingen lite rättvisare och för att paradoxen ska uppstå ger vi sköldpaddan ett visst försprång. För att Achilles ska kunna vinna måste han först passera sköldpaddan, och detta förutsätter att han först kommer i fatten. Men detta är en logisk omöjlighet, menar Zenon och förklarar. Under den tid det tar för Achilles att komma till den plats sköldpaddan utgick ifrån har sköldpaddan hunnit förflytta sig ytterligare en sträcka. På den tid det nu tar för Achilles att springa även denna sträcka har sköldpaddan förflyttat sig ytterligare en bit. Så kan man fortsätta att resonera tills den givna slutsatsen blir att Achilles aldrig kommer i fatt sköldpaddan. Avståndet som skiljer dem åt blir med tiden minimalt, men aldrig noll. Renodlar man resonemanget i paradoxen kan man visa att inget överhuvudtaget kan röra sig. Ser du problematiken? Och hur skulle man i så fall kunna bemöta detta argument?